ändå så att på 1600-talet krigade svenskar och danskar fortfarande. På 1800-talet krigade svenskar och ryssar, ligger fortfarande i lite skugga. Jag vill inte säga att den ligger efter, utan den behöver, kommer det något lyckligt ur det här på generationer. Dobre dan. Dobre dan. Ja. Vad jag skakar hand med här, det är ju alldeles uppenbart en plundrare. Och här kan vi nu se, om vi går och tittar på den här lastbilen, så kan vi se att nu är det sista draget av plundring. Nu har tv-apparaterna och videoapparaterna och allt har redan gått. Nu är det faktiskt sista grejerna som ryker. Nu är det filtarna och grejerna. Allt det fina har gått. Till och med gamla kappsäckar som man inte skulle använda ens i flytten till sommarlandet ryker nu här. Och så på kärran här så ser man nu att till och med boskapen börjar stjälas. Du ska i det här jobbet inte bara... Jag tycker detta är de två mest givande åren för mig. Därför att jag fick en riktig hård nöt att försöka knäcka, nämligen både att få folk att begripa och få folk att förstå det lite intrikata i det, eventuellt förstå skillnaden mellan ont och gott och rätt och fel. Jag tycker om journalister som kommer hem och säger att det är så förfärligt besvärligt, de gör det lätt för sig. Så förfärligt besvärligt är det ju inte att berätta vilka sidorna är i kriget och de olika karaktärsdragen hos deras ledare. Den andra delen är ju en uppgivenhet, att de tycker att har de varit nere en gång och inte fått tillräcklig uppmärksamhet för sin grej, så betyder det bara på deras egen brist på uthållighet, eller att de tycker att de rent fysiska medelmödorna här nere är för stora för att de ska kosta sig på besväret att göra en andra och en tredje och en fjärde och en femte och en sjätte resa. Va? Du ska ha i kroppen att du ska åka till Sarajevo minst varannan månad, och du ska stryka veckovis längs de